they will be Dutch citizens, and they will be the children of Dutch citizens, and they will be as Dutch as any other Dutchman. You want to bet? Just go to Amsterdam or go to one of these cities and say, do you think that when you go into the mosque and you talk about issues which matter a lot to me, like gay rights, like women's rights, and all these things, do you think you will get as much of a hearing there, or do you think you will find it harder to? That happened right here, to your neighbor. It is not too much to say that in your hands lies the possibility of averting other tragedies like this. We must work untiringly so that our children are obliged to learn the truth, because it is only through knowledge that we can safely protect them. Failing this, the next tragedy may be that of your daughter, or your son, or yours, or yours. Stanna! Kolla fram, sa jag. Låt oss bara göra vårt jobb. Det finns ju en risk att det här också väcker intresset för vissa elevgrupper. Det finns resultat både från USA och i den här svenska utvärderingen nu som pekar på att en elevgrupp eventuellt tycker att det är lite mer spännande med narkotika efter de har deltagit i programmet. Problemet är att den gruppen, det är strulkillarna, de skoltrötta. Det ser inte ut så här i pesthärden längre.
Läkare kan nu förskriva heroin till narkomaner som betraktas som patienter, och enligt forskningsrapporten har kriminalitet och prostitution minskat. Det där kan man inte lita på, säger svenska politiker. Rapporten bygger ju på intervjuer med narkomaner. Klart att de svarar rätt så de får sina knarkar. Tjena på det. Det var inte igår. Läget då? Är det bra eller? Vad gör du nu för ting? Nej, sen den sommaren har det inte hänt mycket alls. Bara varit hemma och tagit det lugnt. Det är väl ingen som vill anställa en sån som oss. Fan då, du klagar jag också. Ta den här, jag måste dra. Jag skiter i det.